Beroende på hur silikonet härdar, eller hur snabbt det härdar, så avgör det hur bra det är i sin detaljrikedom. Det vill säga hur mycket den kan återuppskapa detaljerna som är på det betet du har gjort. Så länge du har haft i härdare i, det vill säga åtminstone 1%, så brukar det gå att få formen att härda. Så om du har haft den någon gång, för det normala blandningsradion är ju liksom 3 delar härdare på 100 delar silikon. Och ska du ha extra fin detaljrikedom, då kan det till och med vara en idé att gå ner till 2-2,5. Men då härdar det längre tid, för ju mer härdare du har i, ju snabbare härdare. Så om du exempelvis har skitbråttom och ska gjuta av en enkel sak, då kan du slänga i massor med härdare, för då härdar din form på kanske 10 minuter. Det går, det är inte optimalt, men det funkar. Vi har flera olika sorter med silikon i kiosken. Vi har även numera tagit in våran All Duty silikon, så har vi färgat vår härdare. Så att vår härdare är numera färgad, så att när du blandar silikonen så ser du lätt om den är bra blandad. Våran injektionssilikon, den är vit, det vill säga den färgen. Och våran top notch, den är translucent med en liten grön ton i. När ni köper silikon av oss så får ni alltid med en sån här lapp där vi beskriver kortfattat hur det fungerar, hur man gör och så vidare. En annan sak man bör tänka på med silikonet är även att blanda den i rätt temperatur. Exempelvis om du står ute i ett skjul och så är det 5 grader varmt där ute, då kommer det ta lång tid för er silikon att härda. För optimal härdningstemperatur är mellan 20 och 25 grader. Och det är också en sak, om ni märker att er form inte har härdat och ni vet att ni har haft i härdare, då kan ni alltid stoppa in den i ugnen eller ovanpå ett element. I ugnen på lägsta temperatur, det vill säga runt 40-50 grader i några timmar, för då kommer härdaren att accelerera och härda ut till slut. Har det inte härdat ändå, då finns det ett hack till man kan göra. Då kan man hälla på lite härdare ovanpå formen, så får den härda ovanifrån och in liksom. Och funkar det inte alls, tyvärr mina vänner, då är det bara att göra om, gör rätt. Har ni inte fått med den här instruktionsmanualen när ni har köpt silikonet av oss, så finns all info på fliken där ni har valt er silikon. Det finns en pdf-fil, bara ladda ner och kör. All Duty RTVA Green silikon, och det är en miljövänlig silikon. Så att den innehåller lite mindre silikonolja. Vilket gör att en rekommendation är att smörja era formar då lite oftare. Plusset blir att den är lite snällare mot Moder Jord. Då tar vi och öppnar burken. Tänk på det också när ni jobbar med silikon. Det är jävligt kladdigt. Så ha någon duk eller någonting som täcker det ni håller på med. Och är olyckan framme så kan ni tvätta bort det med aceton. Däremot om ni har fått det härdat, det vill säga att det är blandat med härdare och ni får det på tyg eller kläder, då är det tyvärr nästan kört faktiskt. För det går inte att hämta upp eller liksom att väcka till liv igen. Har det inte härdat, då kan ni tvätta ur det med aceton. Då funkar det, men inte annars. Då har vi silikonet. Vi kollar, det är ju vitt och fint. Och sen har vi härdaren här. Kan man skaka den lite grann. När ni har köpt er silikon så bör ni använda den inom ett år. Och det är främst för härdaren dunstar lite grann. Och när den har dunstat tillräckligt mycket, då blir det som kristaller. Då är det svårt att använda den. Har ni haft en burk längre, då kan det vara en god idé att köpa en ny härdare och blanda med den silikonen ni har. Då funkar det bra som helst. Men här ser ni då den färgade härdaren. En liten grön ton i den liksom. Så lite aqua turkos. Det är någonting jävligt härligt med att se det här. Det är liksom, På 3 deciliter så behöver vi ungefär 9 milliliter. Och en tesked är 5 milliliter. Så vi tar 2 teskedar. Så har vi ungefär 9-10 milliliter. Oj, skvätter lite. Så, det skvätter alldeles för mycket. Fan vad det skvätter. Så där så. Blandar vi det här. Och då blandar det lite försiktigt. Så den får en skön liten härlig liksom turkos ton. Så. Färdigt. Så.
Då börjar jag alltid så får det liksom ligga och rinna ner verkligen i det. För häller vi på för mycket då kan det bli lite för tungt så sjunker det inte in i alla. Häller vi här sakta så att det sjunker ner i alla de här små hålorna liksom. Ser ni hur det är? För det är ju ganska segt liksom, silikon. Och bubblorna kommer ju av, delvis av reaktioner mellan härdaren och silikonet, men även i att du rör. Då rör du ju in luft i det liksom. Det gör ju ingenting om det är lite bubblor i formen, alltså utanpå så. Men har du exempelvis en form som du vill ha slät, vi tar en kedjig eller någonting, då vill man ju inte ha en massa bubblor och sånt på. Då är just det här momentet ganska avgörande för hur resultatet sen kommer bli. Liksom. Nu ser jag, börjar liksom, nu ser man ju hur silikonet börjar krypa in i alla hålor. Låt det står lite tunt så får du verkligen krypa in i dem. Och då hade vi haft för mycket härdare här i, då hade det nästan blivit ojobbart nu i det här läget. Liksom. Så tänk på det, blanda rätt. Jag skulle nästan säga hellre lite för lite än för mycket. Tar ni för mycket, du vet, det kan härda. Jag vet några gånger när jag har gjort formar när jag har varit för ivrig och bara häftat för hårt. Liksom. Då har det nästan nypit innan jag hunnit hällt hela silikonet. Och då har du slängt bort ganska mycket pengar på ingenting. Liksom. En annan grej då, har du misslyckats med den formen exempelvis och ska göra en lite större form. Då kan du ta den gamla silikonformen och så kan du riva den på ett rivjärn eller i en matberedare eller hacka sönder fint med en kniv. För då kan du blanda ut den med det andra silikonet du har. För silikon på silikon, de gifter sig med varandra. Och då blir det som en utdrygning utav silikonet. Då går det inte åt lika mycket silikon av det andra. Tänk då bara på att exempelvis våran top notch silikon, den är inte kompatibel med all duty eller injektionssilikonet. De är olika blandningsgrader på. Så att de gifter sig inte med varandra. Det går helt enkelt inte att göra. Det är nästan som att baka det här. Så brukar jag alltid göra så här. Den här typen av former då vill man ju ha så platt som möjligt. Så då brukar jag sätta någonting lite tungt ovanpå bara för att trycka ner den så att den verkligen ligger helt plant. Nu sätter vi den här och det här kommer härda på som vi har gjort det nu och det är väl ungefär kanske 20-22 grader här inne. Jag skulle säga att ibland när du har väldigt lite då kan det ta upp till 4 timmar, ibland till och med 12 timmar för den. Det där är lite beroende på hur du blandar och temperaturen du är i. Men har ni bråttom så kan ni alltid köra klart dem i exempelvis en ugn på 40, 45, 50 grader. Eller ovanpå ett element, för då går det snabbare i härningsprocessen. Nu är det moment of truth. Det här är alltid det roligaste när man öppnar en ny gjord silikonform. Liksom. Man vet inte riktigt hur det ska bli. Så brukar jag alltid göra så att när jag har gjort de här så här enkelt, då sprayar jag upp dem. Man kan använda silikonspray eller någonting, men då, med lite sån här typ av fett, du får en väldig glans i det liksom.